God morgon, julafton. Jag tror jag glömde. Jag vet inte hur mycket jag filmade igår. Men vi blev klara med gubbrörerna. Vi blev klara med skinkan. Och sen satt vi och spelade bingolotto på kvällen. Vi såg inte allt. Men jag vann... eller ja, vi vann 100 kronor. Så att det blir nya bingolotto till nyår. Vi spelade typ bingolotto 2 gånger om året. Kan du säga hej? Ja. Ja, kameran. Och nu ska vi äta frukost. Sen så ska Freja få sin julstrumpa som mamma har skickat. Och sen så vid 10 så ska hon få öppna lite paket så att vi hinner starta ordning dagen här först. Vill du ha den? Är det paketet? Vi börjar med advents. Kalenderpaket. Inte bita på pappret. Jag misstänker nya tänder för hon ska bita på allt. Här. Dra. Så jag ska ställa fram lite frukost och sen så får Fredrik ta henne lite så ska jag fixa henne i disken och sen så tar jag henne så hon så får han lösa Janssons presentation. Mamma, hjälper dig. Ska vi se, vad är det där inne? Jag ska titta. Ska titta. Vi måste kika här först. Ska vi kolla? Gris! Wow! Vi ser om du får fram det här. Då. Här. Wow! Tror du det fanns något mer här i? Kolla. Wow! Ska jag ha sista också? Nej men! Wow! Nu var den tom. Strumpisen. Nej men! Wow! Har du mormor köpt det till dig? Ja, titta! Wow!
Sådär, klockan är 4. Vi har haft lite lunch här hemma. Och nu sitter Freja och äter sin middag. Hon åt inte så mycket till lunch. Så hon fick lite mat nu. Hon ska ju äta nu vid 4. Så att det, ja, vi andra är ju asmätta. För vi satt ju åt till 2. Så vi äter senare. Och nu ska jag ta hand om disken. Hon har öppnat lite paket. Vi har kollat på, vad heter det, Kalle Anka. Hon har börjat gå ganska mycket. Hon ställer sig upp mitt på golvet och så går hon till oss. Så att nu kommer det snart släppa, tror jag. Så vi ska ta och göra ordning disken. Tömma diskmaskinen och sen så fylla ut den igen. Jag filmar det. Wow! Hej! Där, då är tanken att jag ska göra en liten jultallrik till vår granne med lite smått och gott. Han, jag har sett att han har fått besöket hos sin, vad heter det, gud, sitt barnbarn idag. Jag tänker vi gör lite fika till den helt enkelt. Man kan ta nu. Med pepparkakor, en saffransbulle, en vanlig bulle och lite tryffel.
disken är gjord. Den är strax klar så den ska öppnas. Freja är jättetrött och sur och grinig. Så att, ja, det är just nu är det familjemys och försöka lugna unga tror jag. Innan hon bryter ihop. Sådär, då är den här dagen slut. Så, jag vet inte varför jag snurrar. Borstat händerna, tvättat av sminket. Jag har lite smink idag. Dagen till ära. Och sen så ska jag upp och lägga mig. Och så kör vi en ny runda imorgon. Med mer gäster. Perfekt. Ses vi imorgon. God morgon. Nu är det fredag morgon. Klockan är 9:30. Fredag vaknar vi typ 4:15. Hon sov av och till. Eller hon vaknade typ en timme. Så hon sov från 5 till... Ja, ungefär. Alltså till och från. Till 5:45. Sen gick hon upp. Vi låg i sängen till 6:45 och sen så har vi varit uppe. Vi har precis ätit frukost. Hon är där. Tjena. Så att vi ska väl... Ja, pappa. Jag måste hänga tvätt och lite sånt. Så att jag ska gå och byta blöja på henne. Och sen ska vi gå upp och starta. Dog. Så där, satt på mitt ansikte också. Nu är gröten klar. Den har kokat i över 40 minuter. Eller först 10 minuter med vatten och sen 40 minuter med mjölk. Och så la jag lite grädde bara för att du ska få lite krämighet i slutet. Och ja, den ska stå och svalla nu. Klockan är 1 så att vi ska äta om en timme så den kommer vara ganska bra ljummen tänker jag när vi ska äta. Så det är superbra. Freja sover fortfarande och jag kallar modig. Så det är ungefär vad vi gör. Alva ligger där. Sådär. Det är söndag idag. Jag filmade ingenting igår. Nej men det var... Alltså vi gjorde ingenting. Vi har inte gjort någonting idag heller. Så. Men jag ska göra lite ris och malta. I alla fall. Och det kan ni ju vara med på. Lite halvtråkigt så här. Ska vi se på. Nu ska vi försöka städa lite idag i massa utrymmen som vi har fuckat upp. Nu är det senaste.